Den var skriven på engelska för att inte fastna i den svenska dammsugarpåsen. Jag vet ju hur lång tid det tog för Indien väntar innan den började sprida sig internationellt. Den här skrevs på engelska och den har ju kommit med trycks på svenska, tyska, trycks på italienska och kommer på bengali, hindi, engelska, italienska, norska och flera av andra språk är på väg. Men märk väl, detta är således inte uppe på bästsäljarnivån, Stig Larsson. Detta är uppe på vad man kunde kalla förlag av lokal storlek runt om i världen. Men man når ut till publiken och kan diskutera. Och ibland, det sägs ju ofta om Indien, att vi kan läsa om det indiska undret. Och det är alldeles sant. Det är med rymdteknologin, datoriseringen och liknande. Och vi som levat och bott i Indien vet ju också att inte bara bokhandlarna är på en betydligt högre nivå. Indien är ju det tredje största utgivningsområdet på engelska språket. Utan den intellektuella debatten är högre i Calcutta, i Bombay, i Delhi och söderut än vad den är i Sverige. Men fattigdomen i Indien är till stora delar, det vet ni nog, djupare än den i svarta Afrika. Och man kan säga det att den indiska härskande klassen, den vill plocka bort ungefär 800 miljoner människor från landsbygden och byarna, urbanisera dem i en högutveckling. Men en verklig information om Indien finns inte i vårt land. Det verkliga förtrycket och den verkliga kampen, och det har ett mycket märkligt skäl. Arundhati Roy, om ni vet den stora indiska författarinnan som har Bookerpriset, hon och jag framträdde den 12 juni i London och talade om det här. Därför att hon hävdade att de korrespondenterna i Indien hade sagt till henne att hemmaredaktörerna ville inte veta av det här. Och det var många brittiska journalister upprörda, de visst ville rapportera. Men sanningen är ju, för att ta ett litet exempel, om högsta domstolen i Indien, om de from the bench påpekar att encounter, morden, ni vet encounter är lika indiskt som chapati, det är således när man tar fångar, avrättar dem och lägger liket i dikeskanten eller skogskanten och meddelar att det var en encounter, en strid. Men domaren påpekade att dessa sådana encounter var mord och genomfördes på det här sättet med polismyndigheter, så var det allvarligt och på det var det dödsstraff enligt indisk lag. Och så påpekade domaren att de kan inte skylla på befäl, för att enligt nulmärrättegångarna så var de individuellt ansvariga. Ni har inte läst, jag skulle ohyggligt förvånad om någon av er har läst eller hört om detta i svenska media. Det är inte censur, men det är ett stopp. Det kommer inte fram. Och man kan resonera om vad det beror på. Det är ju inte hemligt i Indien. Indien pågår stora diskussioner. Ni kan läsa om de här problemen och de här striderna i statliga utredningar. Ungefär som Marx kunde läsa om eländet i fabriksgolvet brittiska blåböckerna. Det finns allt detta i Indien. Det är inte så. I Indien är det känt.